Hej och välkomna tillbaka till Neymars Road to Glory. Och som ni ser har jag vunnit 6 matcher och tagit 6 poäng. Alltså vunnit 2 matcher. 4 disconnect. Wow. Och som ni nog såg i förra episoden så bytte jag in Hulk, Dante och Jad som femstjärniga dribblingar, finter vad man nu kallar det. Och så har vi ju Dante och Hulk, två riktiga världsklassspelare. Så vi får se hur det går nu. Nu är det ju Hulk och Dante och Jad som är med. Så jag såg redan fram emot att krossa det här laget med dina taler. Neymar, boll igenom till Maicon. Maicon är igenom och Maicon skjuter bollen i mål. Vi har 1-0, Maicon i 9:e minuten. Det är Maicon, underbar pass av Neymar. Neymar chippar bollen mot Hulk. Hulk skjuter bollen i mål. Vi har 2-0, det är Hulk i 29:e minuten. Vi har Hulk i 9:e. Hulk i mål, 2-0, det är Hulk. Han ger bort bollen till Neymar. Och sen kommer han och... ja, han gör mål. Mitt underbara försvarsspel. Och sen kommer Hulk, han dribblar. Och bollen skjuter bollen i mål. Hulk, vilket underbart mål av Hulk. Bra boll och det är Hulk. Ska han komma igenom? Hulk igenom försvaret. Och skjuter bollen, ska jag hattrick på debuten av han i mål. Hattrick på debuten av Hulk. 4-1 av Hulk. Hattrick på debuten av Hulk. Hulk kommer igenom. Ska han göra 5-1 och 4:e målet i matchen, missar bollen. Och skjuter bollen i mål, Allan. Bicicleta av Allan i mål. Den är inne i mittfältaren, gör 5-1 Allan. Här kommer Hulk igen. Ska han göra 4:e målet i matchen. Hulk skjuter bollen i mål igen. Det är 6-1. Hulk har 4 mål på debuten. Ja, och så slutar alltså matchen. Vi vinner matchen med 6-1 och Hulk gör 4 mål. Maicon gör 1 och Allan gör 1. Så nu har vi 9 poäng med 3 matcher kvar och vi behöver 8 på 3 matcher. Alltså vinna alla för att vinna titeln, alltså 5000 mynt. Så det ser ganska ljust ut ändå. Och vi får en ny spelare här. Vi ska bara se hans lag först. Gay! Och det börjar med att Neymar dribblar boll med bollen i straffområdet och bollen går ut mot Maicon. Och vi har straff, han blir fälld och det måste vara straff. Maicon blir fälld och vi har en straffspark. Och det är Neymar som går upp och tar straffen. Neymar och skjuter bollen på grönt och skjuter bollen i krysset. Vi har 1-0 på straff, det är Neymar. Och så slutar också matchen 1-0 och Neymar avgör i Neymars Road to Glory. Och jag går över till lite vanlig commentating som jag gjort i tidigare Road to Glory. Jag vet att först var lite crazy där. Men jag vill att ni skulle prova på det lite. Ni kan gärna kommentera vad ni tycker om det, om jag ska göra så. Eller om jag ska göra som vanligt. Vad ni tycker är behagligt att se eller roligt att se. Men i alla fall. Här har vi, om vi vinner två båda de här matcherna som är kvar, så får vi 5000 mynt. Om vi vinner den här blir vi uppflyttade. Så det är ganska viktigt. Och han har Bundesliga sweat. Här kommer en Hulk. Hulk ska han göra mål igen. Och Hulk skjuter bollen i mål. Vi har 1-0. Det är Hulk. 42 minuten. Sen kommer Hulk igen. Och passar bollen till Maicon. Och Maicon ska göra 2-0. Maicon gör 2-0. Vi leder med 2-0 i 45 minuten. Det är Maicon och Hulk till Maicon. Och sen så gör han rage quit som vanligt i Neymar's Road to Glory. Och ja. Nu är det den 5000 matchen kvar. Och vi uppflyttar det. Det är en match kvar. Och en vinst behövs för 5000 minut. Och vi fortsätter köra med laget som vi kört med hela episoden. Och vi får en spelare. Och han har ett Premier League-lag med Daniel Alves på högerback utan kemi dock. Men i alla fall, det är ganska bra ändå tycker jag, men helt okej. Okay. Men jag slår fram en ny upplid på ny tid till matchen i alla fall mot Neymar. Och han gör 1-0 i 20:e minuten. Det är Neymar nummer 20 i 20:e minuten. Och vi har 1-0. Sen slår jag, eller kastar ett inkast mot Hulk. Hulk som dribblar igenom hela laget. Och skjuter på check. Och den har jättetur med studsen och vi har 2-0. Hulk i 27:e minuten. Och 2-0. Och sen kommer Oscar och slår in bollen mot Eto'o. Och han gör mål. Han reducerar till 2-1 i 33 minuten. Det är Eto'o. Sen kommer Neymar. Han dribblar målvakten och skjuter bollen i mål. Vi har 3-1. Där Neymar i 47 minuten. Vi har 3-1. Riktigt skönt där för att inte släppa i filmatonen lite. Men vi har 3-1 i alla fall där Neymar. Och han är, jag tycker det är riktigt snyggt. Så vi ser det frisen. Han dribblar målvakten så snyggt. Och så bara slår in i mål. Men sen kommer i alla fall Allan. Och Allan dribblar en spelare. Och sen skjuter Allan bara in bollen i mål. Vi har 4-1. Och nu känns det säkert att vi har fått 5000 mynt. Japp, där har vi 5000 mynt. Vi vinner Division 7. Så nu är vi i Division 6. Och det är Neymar med 2 mål. Hulk med 1 mål. Och Allan med 1 mål. Och ja, för de här 5000 mynten kan jag faktiskt försöka bygga det guldlaget som vi kommer ha i resten av serien, tror jag. Försöka bygga lite... Jag har lite funderingar på, ja, lite Paulinho, Ronaldinho och lite sådär på gång. Men i alla fall, tack för ni kollade och följ mig på Twitter om ni vill fråga någonting, något sånt. Så följ mig på Twitter.
Och vad tycker ni? Ska jag göra en sån här crazy commentating eller ska jag bara göra lugnt som nu? Men i alla fall, tack för att ni tog tid och kollade. Och ha det bra.